Ett lagförslag debatterades i Frankrikes underhus den 4 februari. Franska parlamentsledamöter ifrågasätter bristen på transparens i Kinas lukrativa handel kopplat till organskörder. Oberoende rapporter visar att det kinesiska kommunistpartiet har skördat organ av politiska fångar utan samtycke i cirka 30 år. Offren är kristna, uigurer och falungongutövare. Enligt forskning som citeras i lagförslaget genomförs uppskattningsvis 60 000 till 100 000 organtransplantationer per år i Kina. Dessa organ säljs till rika kineser, men också till utlänningar som reser till Kina för organtransplantationer. Denna praxis har fördömts i en EU-resolution från 2012 där man krävde att samvetsfångar i Kina omedelbart skulle friges. Men detta hindrade inte den kinesiska regimen från att fortsätta skörda organ, och ytterligare en fråga återstår att tas upp: medverkan av franska kirurger och sjukhus som hjälpte sina kinesiska motsvarigheter. Chefen för forskning och teknikutveckling vid La Salpêtrière-sjukhuset, Alexis Chenet, sade under en utfrågning 2018 att det finns ett direkt samarbete mellan franska och kinesiska kirurger. Gratuit, il est anonyme. Our French organ transplant system is formidable and works great. But our best surgeons have taught and trained for the past 20 years the Chinese surgeons. What they know about transplantation, they learned it from us. Lagförslaget stöds av bevis från franska sjukhusprogram som hjälper kinesiska transplantationssystem. Under 2019 öppnade en fransk delegation bestående av bland annat en hög chef för ett franskt sjukhus och ordföranden för den nationella kirurgiska akademin officiellt ett fransk-kinesiskt sjukhus i Shanghai. Varje år utbildas 10 kardiologer från de asiatiska sjukhusen i Wuhan av universitetssjukhuset i Bordeaux till en kostnad av cirka 90 000 euro vardera. Detta innebär ett samarbete mellan franska universitet, läkemedelsföretag, offentliga sjukhus och kirurger. Den undersökande journalisten Ethan Gutman la fram bevis för nationalförsamlingen om sitt arbete med att intervjua uigurer och tidigare samvetsfångar. Han säger också att läkemedelsföretagen spelar en roll. Is the issue of Chinese rather French companies trying to sell products that are directly related to organ harvesting in China, and one of your pharmaceutical manufacturers certainly is selling immunosuppressive drugs. Two, Chinese people who are carrying around a Falun Gong or a Uyghur organ in their bodies. Gutman säger att läkemedlen är till för att bevara hälsan hos personer som har fått ett organ, men dessa läkemedelsföretag spelade en viktig roll för den snabba utvecklingen av påtvingad organskörd i Kina från början av 90-talet. Om det lagförslag som lagts fram i nationalförsamlingen genomförs kan det tvinga franska sjukhus och företag att bevisa att transplantationsorganen är etiskt anskaffade.